I
tiderna här. Där har vi första mellantid, 24-14. Riktmärk alltså, 24-14. Och han har helt rätt i första omgången. Han tar det här med. Och klarar sig i mål. Och det är Danny Kibler, han är 26-37. Han är två, han är sämre tid då. Han är 22 sekunder och 29. Eller en bra mellantid, men fick ett tjuvstopp och det kostar mycket tid. Nu har han 26.08 som första mellantid och det ligger han tvåa på än så länge. Klarar han det här böjen mycket bättre, han tog det inte så helt fel. Mellantid, första mellantid, 29.17 på Anna Sundström. Första mellantid på 26.59, men det går yvigt som bara den. Och då får du svänga på det här och det. Då har man en fjärde bästa tid än så länge. Ja. Här 30 och 33. 30 och 33. Ja. Valje här. Första mellantid, 26.33. Det är han trea på än så länge. Och det ligger han tvåa på den här omgången. På 1.71 efter. Och 25.79, och det är mycket bra, det är en andra plats än så länge, 1 sekund och 65 efter. Och tittar ofta lite extra på, för han har mycket, mycket fin körning. Och jag tror det var lite otur när han fick tjuvstoppet här nere. Nu ska vi se om det blir en ny bästa tid här. Första mellantid 23.17. Naturligtvis leder han på det. 23.17. Och nu körde han mycket, mycket bättre. Anders Nilsson. Mellantid på 25.69. 25.69 på första mellantid. Och då är han just nu på tredjeplatsen här omgången. 2.52 efter Anders Nilsson. Kramfors motorsportklubb. Man kommer här och första mellantid 27.55. Det är tionde tid i den här omgången. Ingen så där speciellt att skryta med just nu. Där. Och brett. Går in lite för tidigt. Han hade första mellantid 24.67. Och nu var det. Första mellantiden, där hade vi han på 25.13 och det är en fjärde plats i den här omgången, och titta vad det ryker. Riktig oljetrumpet. Här kommer han på en 12:e plats, 3 sekunder 8 efter. Och ja, det är som har nummer 63. Första mellantid på 26.35 och det är han en tionde plats. Ligger runt här i det svåra partiet. Det kanske är han kommer till. Att inte gå på för hårt. Första mellantiden. Och där har vi honom på 24.13. 24.13 och det är en andra bästa tid än så länge. 96 sekunder efter han. Och där kom han på 24.45 och det är en fjärde plats än så länge. Som ni kanske har märkt så har de blivit lite skrämda av de här riktiga frågorna. Och
driften över hjulen. Då får han ta om igen. Han var för tidig i böjen och första mellantid på 24-24. Nu ligger han fyra på en så länge. Anders Bucke Nevan. Nu laddar Boman för fullt. Nu har han redan för mycket. Nu laddar han. Titta på den. Synd att vi inte fick på mellantid, men vi kommer få en slut in. Nu då har vi 24-84 och då ligger Lennart Klorén åställer på en åttonde plats i första mellantid. Det här också. Bra, 25.05. Det har han då en åttonde bästa tid. Och det är det där de maskineriet som han har där bak. Kostar cirka 100 000. Han hade den första mellan tid på 25. Svängde för tidigt. 24.71. Det har han en sjunde plats den här omgången på. Och löser den här stora partiet från Svängdor. Jaså! Där kommer han. Och ja, han löste det ganska bra. Han hade 24.09 och det ligger han trea på just nu. Vid första mellantid. Första mellantid som är 24.83. 24.83 är lite för feg var han här. Men kan han ha 10-9 plats i den här omgången. Var lite för försiktig. Hade 24.80, det är han 9 på. Den här omgången i första mellantid. Lugna mak, de är lite försiktiga nu. 23.91, det ligger han trea på den här omgången. Stella Persson på stugan. Flyger runt. Jättekomstaktade. Farsan, han hade den första mellan tid på 24.91. Det ligger han på 30 plats. Kör mycket bra. Huva till den här tävlingen. Och ska se här, han håller lite långt ut. Ja, han är fin för tidigt. 23.72, trea den här omgången. Det var bra, 23.72. Och tjuter han där. Ja. 32, och kommer brett. Hur kommer det hålla? Ja, det gick riktigt bra. Riktigt bra. Jag ser han faktiskt mycket bra. Kan han hålla kvar i den linjen? Kommer här och laddar för fullt och det går åt skolan! Då måste vi titta om... Då hör vi. Rätt kommer han här. Kan det gå bra? Ja. 23-26. Han är tredje bästa mellan tid här och gången än så länge. Här nu. Fick en ganska fin linje. Han hade 23-92. Det ligger han sjua på just nu i den här omgången. Han fick en första mellantid på 24.78. 24.78. Ja, start nummer 4 kommer här. Han är lite grupp och laddar frist. Han första mellan tid 22.92. Det är dagens... Åh, han hade en jättefin tid på gång och kör rätt ut i planteringen. Och det där vet jag inte hur ska göra med. Ja.
Ja, nu kör han frist. Det är då ett som är säkert. Han har 23.36 och det är sjunde bästa tiden här omgången. Ja. Nu kommer han. Fullt igen. Första mellan 23.52. Det är en åttonde plats i den här omgången. Fem över! Nu kommer han fullt ös här uppöver till första mellantiden. Och där har vi honom på 23.01, den tredje bästa tiden här omgången. Det ser inte ut att gå fort, men han kör väldigt snart. På Janne, och där är han tidigt ute, 23.03. Den fjärde platsen än så länge, det var bra utav Janne. Mycket bra till och med. Och sköter det här att köra igång här på stora området. Efter första omgången. Och nu kommer han frist igen. Det gjorde han förra gången också. Vi har Flodin inne på en 23.33. 23.33, det är nionde plats. Nu har att åka i dubb på is alltså. Nu kommer han här. Första mellantid 23.40, det är han 11 på just nu den här omgången. Och lite sämre alltså för Niklas just nu. Nu kommer... Där kommer han frist som bara den, 23.64. 23.64, det är den 13:e bästa tiden den här omgången. Kommer han, Jörgen Petersson, det var han som var på volta här i fjol. 23.96 hade han, och det har han på en 18:e plats nu. Han har nått roligt att det är en fantastisk. Av de här PV:erna som är riktiga gamla, men i stort sett är det bara utseendet som är 6 från 61. Och det kommer han, första mellan 10, 22.74, mycket bra! Han är den första bästa nu. Och är det gamla grejer så går det riktigt bra, för han kör på 22.99, det ligger på fjärde plats i första mellan 10 här och kör mycket snyggt där uppe i vattnet. Rune Dahle som kommer hem med den fina PV:n. Han hade 23.77, en 18:e plats så långt, han är sent ute just nu då. Får lita på sin första tiden förra omgången. Kom han här, nu ska vi se. Ja, inte blir så bra som förra gången, 23.32, en 12:e väntar till den här omgången. Och antingen beror det på att han går lite till slutet. Tveksamt. Han kommer in mot första mellantid här och han är där på 26.51. Och då ska vi se, han klarar då här kurvorna utbyggt. Nu kommer frisk satsande och brett på det, hårt är det. 24.76. 24.76. Och det är han då in. Det är nu 21 sekunder där. Ska vi se, första mellantid har vi. Där ska han gå man lite försiktigt, kommer han 26.41. Och sköter då det här kursåret. Första där, fick ta om lite 25.38. Och in lite mer första där. Klarar vi bara 2.30. Första mellan tiden, andra åket 26.11 i tredje i den här åken. Få lite mera kött på benen. Ja.
Han hade första mellantid på 26 och 56 och det ligger han sämst till. Sexa än så länge den här omgången. Ska vi se. Joakim Nyström till första mellantid, där kommer han. 25-30, alltså andra bästa mellantiden här omgången. Sköter sen rattandet mycket bra. Stora passager i matchen. Femte bästa mellantid, 26-14. Drivhjulen. S-krafter. Ska vi se hur han kommer från till första mellantiden. Och det hade han 25-16, andra bästa tiden i den här omgången. Men det är egentligen en bra racing bit på början som har byggt. Kommer du eldande här av första mellantiden? Bakhjulsdrivet i framhjulsdrivet och det klarar han mycket bra. Han kör absolut inte sämre nu än tidigare. Första mellantiden, nu kommer han igen här. 25-84, den femte bästa tiden efter den här omgången. Eller i den här omgången. Tät Volvo-låda, kört i 10 år. Vunnit Volvo-cupen 1989. Han är första bästa mellantid på första mellantid på 25.02. Var dit och där är han 25.26. Kommer brett och tar om lite grann. Det ligger han fyra på i den här omgången. Till första mellantid Bengt Sjöman MK Rätten i sin mörka V4 här, han är 25-84 och 25-84 den här omgången just nu. Alldeles strax, om det inte har hänt något speciellt, men vi ser han nu kommer i sin röda fina Fiat här. Han hade 25. Oj, han fick ett tjuvstopp där. 25-52. Och det är 75. Där har vi han. Ladda för fullt och nu går han en cirkus igen just på samma ställe som tidigare. En piruett blev det. Ingen större fara. Och den är frågan om inte vi får på första. Alltså 94 han åker in så här. Och han kommer nu fram i sina skåna här och det lättade på bakhjulen, han fick dem. Ska se hur det går, han hade mellan 25-07, det är tredje värsta tiden här omgången just nu. Han sköter det här, han har varit mycket bra. Mycket, mycket bra på den här. Nu är det de som hade åtminstone bättre tider förra omgången, ska vi säga. Han kommer fram till mellantiden där och det är 24-85. 24-85, har det lite försiktigt. Det kan man säga. Mattias Hägg, SMK Hälsinge, Opel Ascona, kommer nu här i första mellantid 25-72, där han tia just nu efter första mellantiden i andra omgången. Klara Asfalt, Golf alltså, golf, och han hade första sluttid på 1.00.53 i förra omgången. Han kommer nu här och har en första mellantid på 26.04 och då är han 13 man. Men den här omgången har löst och gått med svårigheter. Det går lite bra, det gick bra. 24.85 var han tredje bästa tid här omgången. MK. Och han kör en Ford Escort.
Han eldar för fullt i alla fall. 24 på frisket. 24-42 kan det där gå. Ja, löser han det där. Ja, mycket fint del. Han kommer att gå. Det är 20 just nu också. Han kommer här fram till första mellan 10 i andra omgången. 25-47 och det är han 11 just nu på. Ja, vi ser han löser problemet här. Före just nu. Han ska klämma till honom nu, så måste han komma rätt fart. Vi har legat ute i 26 sekunder. Han är sent ute. 25 och 43. Han är efter plats just nu. Det går vi in på. Nu är det här. Han kör för SMK Sundsvall i en grön. Får det skrot. Kommer här nu och han 24-53 ligger han på den här omgången och kör chopp rätt ut och förlorar man. Första mellantiden nu, om han ska ha med det här att göra, kommer nu 25-10, han är åttonde plats den här omgången och i vi första mellantiden. Han hade 24-6 och kom rätt mot ett tag och strulade till sig. Förlorade tid och kom lite fel. 24-6, han hade den här omgången. Han hade det upp och det är totalsegern i DM. Han kommer nu, han har varit ute i 20 sekunder. Vi ska se om han kommer med sin motorsvaga 1600 kubiks motor. Han har första mellan tid 25-44 och den på 15. Det går inte riktigt bra för han andra här i Mjältabacken. Röd flagg. Vi ser han där och kommer nu med en himmelens fart. Han hade 23-49. 23-49 är klart bästa tid i den här omgången. Evig Gia upper krafsandes uppe vid backen. Han har ju aktersnurra så att det borde dra ut och bara den, men än så länge har han inte fått in rätt växel när det behövs. Vi har alltså han framme i första mellantiden nu. Gula fartåket med 25-34 och det är faktiskt bästa mellantiden än så länge. Ja. I första mellantid där och 26-01. 26-01 är väl inte så där värst. Han ligger tvåa just nu. Kan du känna igen, det är mycket hemmabyggen på en sån. Skapar glädje. Nu kommer då Tommy Karlsson Älvsbyn. Här, första mellantid. Andra omgången 24-33 och det leder han på just i den här omgången. Där kommer han friskt satsande. Han 21-54. 21-54 är mycket fin tid. Gode Robert, första mellan 21-97. Han är tvåa där efter Sten Erik. Körde bort med Lillian, där är tvåa med Sten Erik. Ta de här läckorna.
Thank you.
Och
Thank you.
28.
Vi väntar med spänning och ser hans tid när han kommer fram till första mellantid här. Och där är han. Kan han göra någonting åt dem här då? Och då har vi 11 åkare kvar med Lars Svensson. Vi börjar alltså närma oss toppskiktet nu. Det är
Opel Ascona 79 årsmodell i backen. Han är startnummer 71. Han bör vara framme vid första mellanbilen strax här. Men vilken fall som helst han på gång, han har varit ute i 22 sekunder och måste komma. Det är alltså preliminära än så länge, det kan hända mycket än så länge när vi är färdiga. Ja, vi ska se hur det går för andra den här gången. Nu har vi alltså... Och han uppmängde spara på sig själv. Han kör en blodgrön Ascona bil. Kom den här då. Och hur går det då för in på säljen när Jan och alla andra de blir vidare? In på ledarna. Och då vill vi ha framfunktionärer ganska fort. En riktig skön. Och det är han rör på sig. Och vi tittar efter. Läkarna är fram och kollar först. Det var en riktig smäll han körde på. Och han kryper ut själv. Det är nog ganska bra med Mats Olsson. Får vi se. Mats, hur är det med dig? Ja, det är han är nog lite irriterad på sig själv nu. Har kanske det igen, men sen går han ut på gång. Han har ute 20 sekunder på gången. Han har Sten-Erik är på huvudet även idag. Han är faktiskt... Nu kommer...